Välkommen att fira högmässa idag på andra söndagen efter trefaldighet. Söndagens tema är kallelsen till Guds rike. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag så följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1464-65 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt och den går till Karlstad kyrkliga statsmission. Kollekten kan swishas och det finns lappar i bänkarna som ni kan se. Eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det är nattvard. Och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand. Och sen själv doppa det i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, låt oss som samlas i ditt namn känna din närhet och höra din kallelse. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
Vi är så glada och tacksamma över att ni kom idag. Det är ju inte väder för att fira gudstjänst och vara ute på gator och torg. Så vi är glada. Tack på förhand. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig och till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig och möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek älskar dig och befriar dig och förlåter dig i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Låt oss tacka. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud. Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Jesus Kristus, som inbjuder oss att följa dig, gör oss öppna och beredda så att vi känner igen din kallelse och med förtröstan tar emot det liv som du ger oss i ditt rike, nu och i evighet. Amen. Och vi ska läsa dagens gammaltestamentliga text som är hämtad från profeten Sakarja. Han levde ungefär 520 år före vår tidräkning
Och det var vid den tiden då Israels barn hade återvänt ur fångenskapen i Babylonien. Och Zakaria beskriver 7 olika syner som han får ifrån Herren. Och vi ska läsa ur Zakarias 3:e kapitel, de 7 första verserna. Herren lät mig se Josua, överste prästen, där han stod inför Herrens ängel. På hans högra sida stod anklagaren, beredd att anklaga honom. Herrens ängel sa till anklagaren: Herren ska tillrättavisa dig, anklagare. Ja, han som har utvalt Jerusalem ska tillrättavisa dig. Är inte denne man en brand ryckt ur elden? Josua bar smutsiga kläder där han stod framför ängeln. Och ängeln befallde sina tjänare: tag av honom de smutsiga kläderna. Och han sa till Josua: jag befriar dig från din skuld, och du skall kläs i högtidsdräkt. Sedan befallde han: sätt på honom en ren turban. Och de satte på honom en ren turban och klädde honom, medan Herrens ängel stod bredvid. Och detta är vad Herrens ängel försäkrade Josua: så säger Herren Sebaot, om du vandrar mina vägar och håller mina bud, ska du råda över mitt hus och vaka över mina tempelgårdar. Jag ska ge dig tillträde till den krets som tjänar mig här. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. I Uppenbarelseboken beskriver Johannes en syn han får på ön Patmos om den yttersta tiden. Efter plågor över jorden och strider i himlen hör han slutligen en stor himmelsk skara lovprisa Gud. Vi läser den fortsatta beskrivningen av synen i Uppenbarelseboken, det 19:e kapitlet, verserna 5-9. Det kom en röst från tronen som sade: prisa vår Gud, alla hans tjänare, ni som fruktar honom, höga och låga. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara, och liksom rösten av stora vatten, och rösten av stark åska: halleluja, Herren vår Gud, allhärskaren, är nu konung. Låt oss vara glada och jubla och ge honom vår hyllning. Ty tiden har kommit för lammets bröllop, och hans brud har gjort sig redo. Hon har fått rätt att klä sig i skinande vitt linnetyg. Ty linnetyget är det heligas rättfärdiga gärningar. Och ängeln sade till mig: skriv, saliga de som är bjudna till lammets bröllopsmåltid. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens evangelium. En av gästerna vid måltiden sade till Jesus: "Salig är den som får vara med om måltiden i Guds rike." Jesus svarade: "En man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sina tjänare till att säga till de inbjudna: "Välkomna, allt är färdigt." Men alla hade någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: "Jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt, jag kan inte komma." En annan sade: "Jag har köpt 5 oxar och måste ut och se vad det går för. Förlåt att jag inte kan komma." En tredje sade: "Jag har just gift mig, så jag kan inte komma." När tjänarna kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sade: "Gå genast ut på gatorna och gränderna i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta." Och tjänaren sade: "Herren, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats." Då sade mannen till sin tjänare: "Gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av dem som först blev bjudna ska få vara med på min fest." Lovad vare du, Kristus. Jag måste erkänna att jag hade svårt med de sista raderna i den här texten. Att ingen av dem som tackade nej skulle få komma igen och få en andra chans. Så jag valde att fokusera på annat. Idag så är det valdag till EU. Passar ju bra på kallelsens dag. Och vi får välja de representanter som ska företräda oss och vårt land i den europeiska gemenskapen. Självklart så har vi alla vår åsikt om vad som blir bäst. Ikväll får vi svaret. Det är som alltid att livet handlar om ställningstaganden, prioriteringar och grupperingar. Och dagens text är inget undantag. Vår text idag handlar om festligheter, om inkludering, men också om utanförskap och i förlängningen trångsynthet. Vi hörde i evangelietexten om festen. Den kom nästan av sig på grund av att nästan ingen ville komma. Men låt oss börja från början. Det kapitel som evangelietexten står i är Lukas 14. Och textraderna före vår text, där får vi veta att Jesus är bjuden till en farisé, till lika medlem av rådet. Det är inte vilket hem som helst. Det är ett hem i det övre samhällsskiktet, och dessutom
så var han bjuden dit på en sabbat. Till råga på allt så tror jag att den här måltiden också har en dold agenda. Man ville observera Jesus lite närmare. Man ville se vilka ställningstaganden han gjorde, se hur han löste problem i förhållande till religiösa lagar och regler. Och festen hinner knappt börja innan Jesus ställs för ett dilemma. Plötsligt står framför honom en man som led av vatten i kroppen. Så berättar vår text. Vi får inte veta vad den underliggande orsaken till mannens vattensjuka är. Men vi vet lite till mans generellt att när balansen i kroppen rubbas så påverkas alla systemen. Hjärta, lungor, njurar och lever, våra livscentra, de påverkas när sånt här inträffar. Och när mannens centrala system vacklar så står hans liv på spel. Nu går inte Jesus i fällan, utan han ställer frågan till sin värld. Är det tillåtet att bota sjuka på sabbaten? Han får förstås inget direkt svar. Men han ser att mannens liv behöver räddas, och han gör det. Livet handlar om det centrala och det perifera. Om att ta ställning och att våga följa sin inre röst. I samtalet som följer under festen så förstår man att Jesus fängslar de som han umgås med där med sitt sätt att tala. Han beskriver ju det centrala, kärleken som går längre. En av gästerna utbrister då drömmande, nästan längtande, och det var det som Margit inledde med att läsa från evangelietexten. Han sa: salig den som får vara med om måltiden i Guds rike. Och jag tänker, hur många människor har jag inte själv mött som genom historien och som genom historien vid sidan av mig bävat inför evigheten och inte vågat tro att Gud älskar dem. Varit rädda inför att gå över gränsen till en annan verklighet. Kanske för att någon har undanhållit dem förlåtelsens ord. Eller att någon har ställt sig i vägen för kärleken. Under tiden som jag funderar på den här predikan till idag så lyssnar jag, som jag ofta gör när jag sitter och förbereder mig, till Bill Gaither Vocal Band. Det är från amerikanska bibelbältet. Men de har bra sånger. Lyssna gärna på dem någon gång. Och den här gången så lyssnar jag till en låt som heter I'm Loved. Nu citerar jag först engelska, men jag tar svenska sen. På något vis låter det bättre på engelska. Vad vet man? I am loved, I can risk loving you. For the one who knows me best loves me most. Jag är älskad, jag kan riskera att älska dig, för den som känner mig bäst älskar mig mest. Jag är älskad, du är älskad, snälla ta min hand. Vi är fria att älska varandra. Vi är älskade. Och det var kanske en av fariseernas svårighet, nämligen att kunna eller våga älska över gränserna. Jag tänker att det är nog likadant idag för vissa grupperingar. I vårt land,
i vår värld, i vårt Europa, som också har svårt för att acceptera varann och inte minst älska varann. Vid måltidsbordet där Jesus befann sig så satt han och var inte rädd för det perifera, eftersom hans förankring i det centrala var orubbligt. Och Jesu bild av när Gud bjuder till fest, den är att alla är inbjudna. Alla. Men som ni vet, alla gör vi våra egna prioriteringar. Tiden, barnen, egendomen, jobbet och så vidare. Vilket till sist slutar i att en del prioriterar bort kärleken. Faktum kvarstår. Alla är inbjudna. Alla är välkomna. Den kristna församlingen är förstadiet på den himmelska festen. Den är inte fullkomlig på något sätt. Den har sina brister. Men trots bristerna så är församlingen på väg. I torsdags så firade vi vår svenska nationaldag med högtidligheter både på Sandgrundsudden och hos landshövdingen. Festligt, om än lite kallt i vinden. På båda platserna framhölls att såväl landskapet som vårt land är fint. Men att det är människorna som gör det vackert och värdefullt. På Sandgrundsudden hälsades nya svenskar välkomna, och hos landshövdingen så påpekades det att det är vackert och glädjande att få hälsa nya svenskar välkomna. Tillbaka till vår text om festen. Inbjudan är öppen, och Gud Fader själv är inbjudare, och inget kan hindra oss från att vara vid hans sida, från att närvara. Han väntar på vårt positiva OSA, om svar anhålles. Alla är vi värdiga, alla är vi önskvärda, och bara tillsammans så kan det bli fest. Och jag tänker att det är ju det man vill ha, det är festen man vill ha, glädjen och gemenskapen. En annan låt från Bill Gaithers album är Loving God, Loving Each Other, Making Music With My Friends. Loving God, loving each other, and the story never ends. Den får ni slå upp. Amen. Låt oss tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Så går vi in i kyrkans förbön. Låt oss be. Herre vår Gud, du som aldrig upphör att längta efter oss och kalla på oss, hjälp oss att höra kallelsen till ditt rike. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, visa oss din kärlek, inte bara när det gäller några få, utan oss alla. Vi vill be för alla människor som tror att de inte räcker till och duger. Sänd frimodighet och glädje till oss när vi tvivlar på oss själva. Tack för din nåd, den är utan gräns. Och att din kallelse når över hela jorden. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan i världen. Låt henne vara en påminnelse om din kärlek och din längtan efter oss. Du ser all glädje och entusiasm som finns i våra församlingar. Ta den och använd den till människors glädje och uppbyggelse. Hjälp oss att aldrig ge upp när vi söker oss mot ditt ljus och kommer med vårt ja till din kallelse. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi vill be för oss själva. Tack för att du ropar på oss och behöver oss sådana som vi är, med våra tillgångar och brister. Hjälp oss att bejaka oss själva med våra svaga och starka sidor, så som du alltid säger ja till oss. Din kallelse finns alltid i våra hjärtan. Vi ber om nåd och kraft att svara ja till dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Så ber vi för dem som har döpts i vår församling. Lias, Nils och Vidar. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Jeanette och Erik, Malin och Johannes som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för honom i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. Jan-Erik Eriksson, i en ålder av 80 år, 3 månader och 23 dagar. Tack för att vad de har fått vara och betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och så ber vi för den lutherska evangeliska kyrkan på Island idag. Biskop Agnes Sigurdadottir, biskop Christian Björnsson och biskop Gisli Gunnarsson.
Vi ber också för den spanska reformerta episkopala kyrkan, biskop Carlos López Lozano. Lovad vare du som vill att alla människor ska bli räddade och få kunskap om sanningen. I Jesu namn. Amen. Thank you.
öppna era hjärtan för Gud. Åt vårt tack och till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och genom Jesus Kristus vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med den hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, gav det åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgjuten för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren efter måltiden, gav åt lärjungarna, tackade och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss.
Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herren Jesu Kristi frid vare med er alla. Så, nu är allt redo. Välkomna fram.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Tack för att vi har fått ta emot både bröd och vin. I Jesu namn. Amen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid. Herres Jesu Kristi namn. Amen.